så när man pratar jätte så pratar vi äntligen om medievariant som typ stav. Jag tycker alla men jag gillar inte de som är så här jättemycket mellan liksom som här. Ja. Den låtsas mörka sakerna. Ja, ah, okej. Okay, ja. Men Guinness gillar jag. Killkenny. Ja, det funkar också. Äter vi lite korv på en polsk restaurang som heter Café Piastowska. Ett trevligt ställe. Lite stökigt ställe faktiskt, det är dockor på väggarna och sånt. Så det är lite creepy. Känns som att vara en Terry Gilliam-film. Det är lite så. Och vad ska man säga mer? Nu kommer din mat här, Vaktmästare. Det ser gott ut, man blir faktiskt sugen på öl. Det ska vara öl till detta. Min vän är tjeckisk. Je vet. Jag kan äta. Det är lätt. Det är lite. Den kommer att vända. Och den är sen.